kallar hans familj en mördare. Han är den enda som kan ge oss en ledtråd om vem som har gjort det. Jag måste få prata med honom. Pojken är inte kontaktbar. Du sa ju att det finns andra metoder. Vilka andra metoder? Hypnos. Du vet att jag inte får. Josef, heter Erik. Jag kommer att räkna ner från fem. Du andas. Fem. Vi måste göra någonting. Vi kan ju inte bara sitta här. Tänk om jag sover något. Fyra. Han kommer att hitta mig. Vem kommer att hitta dig? Vem är du rädd för? Så sjunker vi djupare och djupare. Tre. Det finns en dotter i familjen. Jag vet inte var hon finns, men någon är ute efter henne. Två. Vad händer sen?